Sådär, vilken av kurvorna f, G och H i figuren går genom punkterna 1, 4 och 3, minus 4? Så jag tar och markerar de här punkterna. x värdet minus 1, y värdet 4. Jag ser att en ruta är 1 och en ruta är 1 i y-led. Så 1 till en ruta så. Och så sen 4, det betyder fyra steg upp. 1, 2, 3, 4. Då hamnar man här. Och sen 3 minus 4, då får jag gå 1, 2, 3 steg. Och minus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Då hamnar jag där. Och vi ser att den här punkten, där går både den här kurvan H och den här kurvan F igenom. Och den här går både G och F igenom. Men om jag tittar på båda de här två punkterna tillsammans så är det bara en kurvan F som går igenom de här två punkterna. Så svar. Kurvan F går igenom båda punkterna.